Tjena YouTube, varmt välkomna tillbaka till garaget. Idag så vill vi lösa ett mystiskt elfel på en sån här Volvo V70 D3 från 2011. Ja, som ni ser så ser det ut som en krigszon i maskinrummet här på frugans Volvo. Och vi har gnuggat oss i huvudet så håret har börjat försvinna här nu för att hitta det här felet. Men jag tänkte jag bara skulle berätta lite kortfattat här först hur det uppdagades för oss. Min fru har varit ute och kört med bilen och saker och ting liksom har inte fungerat riktigt 100, men det har inte varit några som helst problem med att köra bilen tills att bilen stannade för henne. Och det började med att bilen tappade kraft, farthållare slutade funka, ABS antisladd, lampan lös och mycket mera. Alltså det bara högg till i bilen och så tändes först motorlampan och sen den, och nu blev det DSTC service erfordras. Säger bilen har gått sepigt ett tag och ryckigt som fan. Och helt plötsligt efter några startförsök så startar bilen igen och går helt normalt. Och min fru hon tog sig hem till verkstaden och jag kopplade upp den här i min felkodsdator och läste ut en hel lång lista med felkoder. Ni ser säkert dem här nu på skärmen. Och vad gör man då? Jo, då ringer man till Johan som är duktig på de här bilarna. Och vad jag vet i alla fall att när det är så här mycket felkoder så är ju inte alla de här komponenterna fel på, utan det är ett annat fel som bidrar till alla de här felen. Men hitta vad det är, det var det som har varit det svåra. Men Johan trodde sig vissta ganska direkt och bestämt vad är problemet. Och här går en liten kabelstam över framänden på motorn. Ligger ett rör över här som går ner till luftburken. Och de här kablarna som ligger här vid är tvinnade kablar, så det är CAN-buskablar. Här vid brukar det skavas hål och att det går hål i dem. Och då tänkte jag, skönt, lätt fixat, lätt att komma åt här uppe och löda och laga kablarna. Men tjej fick jag, kablarna var jättefina och vi fastnade lite. Johan kom hit på besök och vi började titta lite tillsammans. Och här är en punkt, ni ser det är en röd tejp här. Därför vi har öppnat här och tittat. Men här är en punkt, det brukar skavas hål i den här motorkabelhärvan. Och vi öppnade upp här, men den var jättefin. Inget skavt, ingenting såg så konstigt ut. Så ja, vad gör man härnäst? Jo, då spenderar man timtals på Google. På amerikanska forum, svenska forum, ryska forum. Ryssarna är jävligt duktiga på de här bilarna av någon konstig anledning. Men här är också en punkt. Det brukar bli en kortslutning och fel i kabelhärvan. Här ligger batterilådan. Den ser ut så här. Den är isartagen här, men den ligger ner i så här. Och mot kanten här vid, om det är här eller här, det vet jag inte nu, så brukar den här kabelmattan här vid ligga och skava emot, eller ligga och trycka emot batterilådan. Ja, efter 10 000-tals mil så går det hål och det skavs hål på kablarna och det blir kortslutning och fel uppe i här som går till ECU:n eller motorstyrdonet, vad man nu vill kalla det. Men likadant här, hittade inget fel. Och då tänkte jag, vad fasen gör vi nu? Nu har vi kollat alla de här ställena det brukar vara fel på. Men inte hittat något fel. Och likadant här vid kan det också skava hål när det ligger, för det sitter med ett buntband över här. Och så skaver det mot plasten så här. Men inte här heller. Inga trasiga kablar.
Det slutade med att jag bytte generator på bilen. För jag vet att blir det låg volt i bilen, sitter du och felsöker och då tändningen på, volten går ner, det blir fel på allting i hela systemet. Så jag tänkte det kan vara något fel i generatorn, och den lät konstigt också. Och ett konstigt ljud från generatorn. Så jag tänkte att jag skruvar dit en ny generator och så hoppas vi på det bästa. Sagt och gjort, ny generator ditskruvat. Och frugan är nu ute och kör i 2 veckor med bilen, tror jag. Helt utan problem. Sen rätt som det, när hon är mitt inne i Jönköping centrum, så stannar bilen igen och vi är tillbaka på ruta 0. Nu händer detta igen. Står jag still här, den bara så här tappar all kraft med nu. Nu kan jag inte ens köra, så nu ska jag stänga av och kolla igen då. Och även första gången när vi var inne och felsökte här så kollade vi även givetvis batteriet, säkringar och jordpunkter. Jag får hoppa lite här i historien bara, tänker jag, för att få rätta mig lite, för att få kommentarer hemma. Jag har även gjort en ny jordkabel här in i chassit, för den var grön och argade i kontakten. Det var inte heller felet, och vi har gjort rent alla jordpunkter som går att hitta här i bilen utan framgång. Och emellan alla sådana här felsökningar och åtgärder, liksom fixa jordpunkter, ut och provköra, så har bilen alltid gått några dagar och man har tänkt skönt, det var det som var fel. Och sen är man tillbaka på ruta 0 igen. Ja, nu är vi här igen. Den bara blir så här tvärjobbig och inte tar gas, och sen lös motorlampan gult nyss. Så jag ska testa stänga av nu och se om den startar. Ja, jag startar den nu i alla fall. Nu lyser inget, får se hur långt jag kommer. Ja, då kör vi igen. Den har inte blivit helt CP, men jag kör in på parkering mitt i stan här nu och så startar om den. Så det slutade med att jag skruvade bort ECU, motorstyrånet, och skulle skicka iväg denna på felsökning. För jag började misstänka att det måste vara något fel i styrboxen. För den tappar kontakten med så mycket andra styrboxar som sitter i bilen. Så jag misstänkte att felet är nog här. För vi har felsökt och gjort allt vad vi har kunnat. Och jag plockade denna boxen på en fredagkväll. Och sen under helgen så gick jag här och bara, fan, är det verkligen boxen alltså? För jag googlade och hittade inga kända fel på de här boxarna nämligen. Så då fortsatte jag felsöka. Sen en kväll hemma så ringer Johan på kvällen. Jävlar, jag vet vad som är fel. Jag har varit och felsökt en jobbarkompis bil som har precis typ samma fel som du har. Och det är garanterat fel i säkringsdosan här. Säkringsboxen. Den ser ut så här. Går att dela på den så sitter det mer säkring under. Och här har vi stora huvudsäkringar. Ett helt gäng. Vi ser det saknas en här för att skruvat bort den. Här har vi ännu flera. Och de här går till olika styrboxar och moduler i bilen. Och då tänkte jag, fan, det låter ju faktiskt helt rimligt att det kan vara något fel i den här, i och med att vi tappar kommunikationen. Så brotta isär den här rackaren, felsökt i här så gott jag kunnat, plockat in de här säkringarna, letat efter korrosion bakom, men allting ser faktiskt jättefint ut. Så tillbaka på ruta 1 igen. Sen laddade jag ner på Google ett elschema för hela bilen på typ 400 sidor. Satt hemma och letade och kollade hur det ser ut. Och vi har en motorkabel här, va, som egentligen går ifrån boxen här. Och så går den ner runt här. Går på framsidan motorn upp här till glödstiften, och så går den ner runt här. Och så slutar den längst ner i här är ett kontaktstycke. Och jag tänkte att innan jag skickar styrboxen här nu då på måndag så vill jag fasen kolla lite till. Så jag fortsatte med att sprätta kabelharvar.
Så här ser det ut. Inget roligt att hålla på med. Ingen vidare skön arbetsställning. Men här nere började jag sprätta upp. Och här hittade jag felet. Och när jag och Henke, min kompis, hittade det här på kvällen. Jag hittade det. Henke sa, ge fan i det nu, skit i det, skicka boxen. Men jag gav mig inte. Och när jag hittade det, gud vad skönt det var. För de har löst gåtan som har gått och gnagt den i huvudet. Säkert en månads tid. Så det jag ska göra nu är att jag ska plocka upp kabelharvan här. Och jag ska visa er hur den ser ut. Och så får det bli en schysst timelapse eller någonting på när vi lagar den här och monterar ihop bilen. För som ni ser så är bilen helt isärskruvad. Jag har varit överallt här och skruvat. Hjulhuset här har plockat bort och lyktarna har plockat bort och mycket därtill. Ja, innan jag visar upp kaoset här för er så vill jag bara passa på att tacka alla som jag har varit hos och pratat och fått hjälp av. Jag har varit hos Jocke Svensson, en gammal klasskompis som är faktiskt. Han har jobbat på Nybergs bil, Volvo-mekaniker i hur många år som helst och nu jobbar han på en verkstad i Habo. Så han är duktig på Volvo och då pratade med honom, visade upp felkoderna. Han sa nog ganska så säkert att det är fel i kabelharvan någonstans, men kan vara typ omöjligt att hitta det. Kablarna kan bli dåliga innanför höljet också, så de kan se helt fina ut men ändå är de dåliga. Och jag passade på att fråga Jocke också om ECU:n. Och han sa att under min tid på Volvo bytte vi nog aldrig en enda ECU, men däremot bytte vi en del kabelharvor. Och en sån här harva tror jag på Volvo kostar 25 000 kronor. Och det är lite jobb att plocka ut en sån här harva, men vågar man köpa en begagnad, om det är ett känt fel att det är fel liksom innanför höljet på dem också. Så ja, och vill man kosta på 25 000 på en sån här gammal bil som kanske är värd 60 000. Och så vill jag tacka min granne här uppe, Janliden. Han var nere och kikade på det här. Han gissade på att vad jag har beskrivit, att det måste vara fel i kabelharva. Men han trodde att det måste vara någon större kabel, liksom något stort fel. Det är inte bara en eller två skadade kablar i alla fall, utan det måste vara flera skadade kablar, vilket han hade helt jävla rätt i. Han sa även också kontrollera batteriet, och där lärde jag mig något nytt, för det hade jag inte talat om innan, utan det kan bli kortslutning inne i själva batteriet. Så att när du kör så ligger batteriet och vibrerar och helt plötsligt så tappar den liksom kontakten mellan en pol och det blir 0 volt i batteriet. Det blir ett strömförlust snabbt i motorn liksom. Generatorn hinner inte boosta upp det och då tänds ju alla de här felkoderna. Så jag satte multimeter på batteriet, skakade i golvet, men det var oförändrat, så batteriet var det inte. Och så tack till Lasse på Hallbergs bilservice. Han är Honda-mekaniker och har en Honda-verkstad uppe. Skitduktig bilmekaniker, typ bäst i världen tror jag. Han har vunnit sådana här Bilmex-tävlingar där de har riggat elfel och sånt i bilar. Han sa också att nej, det är nog fasen inte databoxen. Det måste vara kabelharvan, för det var en del felkoder. Han med säkerhet sa att de har inte med databoxen att göra. Så det måste vara någonting mellan databox och det här. Och så stort tack till Kent också på K-Cycles också varit hos. Han tippade på batteriet, kortslutning i batteriet, samma som Janliden gick på. Och så Johan såklart. Tack för hjälpen Johan. Men i slutändan, tack till mig för det var jag som hittade felet. Och nu ska ni få se hur illa det är i kabelharvarna. Så här ser kabelharvarna ut. Det jag har hittat. Här har vi en kabel som är helt av. Helt fylld med hål. Här är en liten tunn blå kabel som också är
är av. Den sitter bara fast lite i plasthöljet. Och sen så har, ni ser ju hur kablarna ser ut här. Kika in den här blå här. Hål. Och här upprepas igen. Hål med jämna mellanrum. Jättekonstigt. Det är ju de mellanrummen, så det är inte så konstigt. De kanske matchar in här, det här höljet. Ja, hyfsat bra passar in. Det är säkert den här höljet. Helt fullt med hål här. Och här är den i stort sett av. Så vi har en av, 2, 3. Den är också helt full. 5. Den här med hela vägen här. 6. 7. Där. Ja. Båda dem. 8, 9. Här har vi en till som är jättedålig. 10. När det är så sätter vi denna med. 11. Ja, en 11, 12 kablar. Ja, egentligen är det allihopa de här små. Så typ 15 stycken. För jag lär hitta fler hål på de här när jag undersöker det vidare. Och det stämmer så bra det som järnledaren gissade på. Att det kan inte bara vara en kabel det var fel på. Det måste vara väldigt många i så fall. Och ja, här har vi ju det. Så, och när man har kommit så här långt som jag har gjort nu. Fått upp det här. Det här är ett stort kontaktstycke som går vidare i chassits kabelharva som grenar upp sig in i bilen. Jag tror den går till CM och allt möjligt. Så när man har fått det här. Det här är nere på AC-pumpen. Och det här är till styrservopumpen. Nu är det inte mycket kvar för att plocka bort och lyfta ut hela jädra harvan. Det är bara några kontakter till neråt här. Och så ett par buntband här vid. Och så kontakterna till spridarna här uppe. Så kan man plocka ut hela harvan och så gå igenom hela den. Men jag har ändå stått med ryggen böjd över den här bilen i åtskilliga timmar och letat fel. Och allt har sett helt perfekt ut. Det har inte varit ett litet skavmärke någonstans. Så jag tänker chansa på att laga den här biten på kabelharvan. Och så skruva ihop det igen. Och så får vi se om problemen är borta sen. Men det är det. Och ett problem är det här kabelhöljet Volvo har använt. Det liksom vittrar sönder. Det är som tunt papper. Det är liksom så tunt här så att det är genomskinligt. Så när de har dratt kablarna i här och sen så har de bara dratt ett jävla buntband runt så här stenhårt. Och sen så vittrar den här plasten sönder och då blir buntbandet löst. Och så ligger det och vibrerar. Och sen när det har legat där och vibrerat i 10 000 mil eller 30 000 mil så kommer problemen. Så, och Johan har varit på och lagat så många sådana här kabelharvor. Och har ni en sån här bil och den börjar närma sig typ 30 000 mil så har ni nästan detta att räkna med. Alla gånger. Det kommer ske förr eller senare i din Volvo. Surt men sant. Så, mina lödgrejer är framplockat. Den här är faktiskt helt magiskt jädra bra, den här lödkolven. Rekommenderar den starkt om ni ska skaffa en ny. Och så ska jag passa på att säga ett tack till Tor Engdahl med på Engdahls Motorsport. Han livnar sig på att göra sådana här kabelharvor och bland annat. Och jag ringde honom och frågade hur jädra noga är det? Måste jag ha en exakt sån här kabel med exakt den här kvadratmillimeter eller vad det är
tråd i. Och han sa att det inte alls så jättenoga, utan CAN-bus-systemen är rätt så okänsliga egentligen. Så där lärde jag mig något nytt också. Jag trodde det var supermega noga, att det var liksom på tråden noga i här. Men sen så kanske man inte behöver skarva en sån här kabel med en sån här liksom. Men jag har lite 0,55 här, så funkar fint. Nu är det ju viktigt att vi kollar så att inte den är fel på den längre bort här. Som här ser vi ju, den är ju dålig ända här vid. Fy tusan, vilket jobb. Bränner. Ja, men det är ju skyddsföljer på. Ja. Och den gubben ska upp till den gubben här. Så. Så, inte så många kvar. Krympslang med lim. Så det blir kul att se många gånger under den här kabellödningen här när jag kommer glömma att sätta på krympslang så man får klippa upp. Det är jag riktigt duktig på. Där jävla blev det så jävla bra. En klar.
God morgon, jag har inte borstat skägget. Står och håller på. Jag började tejpa ihop den här härvan igår kväll innan jag åkte hem. Och sen så har jag inte kunnat sova i natt för jag bara, fan tänk så har jag missat någonting. Så jag drog av all tejp här igen. Som ni såg jag gjorde i timelapsen. Och hittade på kablarna här som går till AC:n. Det är 2 stycken sådana kontaktstycken. Den här har jag redan lagat innan jag började filma här, men med hål här och är den i stort sett av. Så alla 3 kablarna till AC:n var också avskavda och det är det här plastkabelhöljet. 100% att det är det beror på. Det skulle de aldrig ha satt dit på Volvo. Det här. Denna kabeln som är här, den är garanterat likadan under plasthöljet. Så jag vet inte, desto mer jag gräver i det här, desto mer fel verkar det jag hittar under de här jävla kabelrören. Så jag vet tusan om inte jag åker på att plocka ur den här härvan och göra det ordentligt från början. Eller om man skulle ha åkt och köpt en begagnad härva och sprättat upp och gått igenom. Som förhoppningsvis inte har alla de här felen, för det börjar bli drygt att stå och löda det här nu. Det tar ju ändå sin tid att hålla på med. Så här får kontakterna till AC:n bli tagit krympslang på alltihopa som sticker ut. Och så blir det eltejp och sen sån här kabeltejp på utsidan. Jag vill inte ha några mer såna här jävla plasthöljen kvar i alla fall. Även denna kabeln som den sitter upp under i insugsröret som går på undersidan här. Även den är helt skavd och ja, till 90% av. Nu har jag provmonterat kabelhärvan så att jag har fått allting rätt, så att jag har tejpat för långt och klämt in några kablar eller någonting, men den passar faktiskt helt perfekt. Och den ska ligga i den plastskenan som går under generatorn där nere som ni ser. Och där hade jag tänkt att lagt på cykelslang som skavskydd på kabelhärvan här. För jag vill inte ha några mer sådana där räfflade plaströr i alla fall. Så jag klipper till lite cykelslang, tejpar på den och så, ja, och så lite textiltejp ute på, så kommer det här bli jättefint ju. Vi har redan tejpat säkert 5 varv med eltejp på det här. Det där kommer aldrig skava hål igen. Inte så länge den här bilen rullar på vägarna i alla fall. Ja, det tar aldrig slut. Nog för att det är roligt att löda kablar, men det här är helt tokigt. Det här stora trädet är
är ju färdigt, och bara i den så hade vi ungefär 15 kablar som är helt fulla med hål. Helt otroligt. Och det fortsätter här. Hittade jag nu en på CAN-bussen här. Hoppas ni ser det. Där är det hål i 2 kablar till. Och även här uppe där buntbandet har suttit är det också hål. Så ja, detta är ju helt galet. Kan ju faktiskt kanske sluta i en trafikolycka eller någonting om man inte är beredd på när systemen havererar. Alltså det är helt galet. Den här jädra plaströren. Men det är nästan att man skulle ta kontakt med Volvo och fråga att fan tänkte ni här. Men ja, jag får fortsätta löda. Även glödstiftskontakterna här är det skavhål på. Överallt där de är böjda och det finns en sån här spiralslang så är det hål. Och det är på ettan här också är det hål, och förmodligen på allihopa. Och så hittat en till skadkabel i CAN-bussen här. Här är kontakten som sitter nere i oljetråget. Jag tror det är oljenivågivaren, och den ligger i det här röret. Och det är helt fullt med hål i kablarna här överallt. Så man ser ledarna är helt fullt. Det är säkert typ 50 hål eller 30 hål bara i denna kabeln. Fasen var gött. Kameran dog under min timelapse-inspelning. Men jag har monterat ihop hela bilen här. Det är dagen efter här nu. Jag har tryckröret kvar. Eller insugsröret att sätta på. Och sen är det dags för en provstart. Nej, jag har kåpan under med. Den här motorkåpan som sitter under och skruvar dit. Men nu är allting lagat. Och det är ordentligt uppförstärkt på alla ställen där jag ligger och skaver emot. Jag har lindat på inneslang. Och det här kabelhöljet här har jag sparat. Men jag har öppnat hela vägen och dratt typ 5 varv med eltejp på. Så det här plasthöljet är ingen fara. Och så här ligger det emot och trycker lite, så här lindat på slang och satt fast allting ordentligt, så förhoppningsvis ska det inte ligga och vibrera. Så nu jädra närmar det sig. Tänk så startar inte ens bilen nu efter jag varit och klippt och klistrat här så mycket. Men jag håller jag uppdaterade. Bilen är ihop igen. Nu är det väldigt spännande att se om den här startar. Ingen nyckel, vad fan är den då? I'll be right back. Hopp upp. Jag är duktig Bamse. Öppnar man en bil där så har han alltid hoppa in och vara med. Jag startade i alla fall. Motorhuv öppen. Ja. Spolarvätska.
Mitten bältad bak. Ja, det är ditt säkerhetsbälte, Bamse. Han har en sån där bältesele. Men ja, vi får nolla koderna nu om det finns några och så köra en sväng. Vi skannar alla systemen. 36 stycken. Tar en liten stund. Jag vet inte om koderna liksom har försvunnit av sig självt nu när jag har startat den. Eller om jag behöver radera dem en gång först. Och det känns vettigt att radera dem, så ska jag köra en sväng här nu och så ska vi se. Vi hade fullt med felkoder i nästan allt det här. Ja, de ligger kvar. Lost communication med fuel pump. Cylinder 4 glow plug. Fuel pressure regulator. Diesel intake. Det är liksom det är fel på. En felkoda i stort sett på allting som går att felkoda på. Jag vill så radera det här nu. Så läsa igen här så vi ser. Om jag satt någon ny felkod direkt. Nej då. Ingen felkod. Och så ska vi ta ECM här med nu. Inga felkoder. Så vi hittar någonting på ABS-en, för här hade vi också felkoder. Lost communication med engine kontrollmodul. Och lost communication med steering angle sensor. Vi nollar dem. Yes. Så läser den igen direkt. Ingen kod. SRS skiter vi i. Klimatkontrollmodulen skiter. Jo, den kan vi kolla, för ASIN funkar ju inte heller. Sätesvarv med höger bak. Radera den. CEM kollar vi också. Inga felkoder. Det låg felkoder där innan, men en del som CM, de koderna som låg under CM ligger nog även under ECM. Så de ligger inte kvar här nu. Så resten skiter vi. Så nu kör vi en sväng. Jag har lastat skräp och jag har tagit hem en container som ska åka och slänga av det hemma. Och så tillbaka hit. Då har vi kört typ 3 mil sen. Nu håller vi tassarna, Bamse. Nu har vi avverkat några mil här. Så ska vi se om det har dykt upp något mer kul här nu. Inte en endast felkod. Ja, kolla SEM också. Ingen. Den här bilen är nu lagad. Another one bites the dust. Och ursäkta röran, jag har precis sprängt en Volvo V70 här inne och monterat ihop delarna igen. Här hade vi ju det spännande felen. Ett helt gäng med kablar som är
Helt kass. Helt otroligt egentligen alltså. Och att bilen har gått så pass länge innan det här uppdagade sig, det är ju ännu mer konstigt. För det här har ju garanterat inte blivit på en helg liksom, utan detta har ju skett under loppet av några tusen mil. Men har ni en sån här V70 hemma så vet ni vad ni har att vänta er. I alla fall på dieselkabelhärvan. De ser likadana ut allihopa. Det tog ungefär 8 timmar från att plocka ut och reparera och få ihop bilen igen. Så en heldagsjobb så är det löst. Jag ska inte dra ut på det här mer, utan tack för att ni har kollat och hoppas jag har hjälpt er där hemma, så syns vi i nästa video igen. Hej då! Vi klarade det. Långt in i skogarna någonstans i Haboland bor det